Ja, det har blivit dags att summera ytterligare en vintrig, kall helg här ute i Båstnäs och bilskroten. Man kan lugnt säga att det har sina utmaningar att fotografera när det är så här kallt och dessutom halt. Det finns en hel del man kan göra illa sig på här ute, onekligen. Min allra bästa vän har här ute den här helgen har varit dels min termos, men också de här. Jag har fotat väldigt mycket med blixt under den här helgen. Och blixtar, de käkar verkligen batterier, men de har extra stor aptit just när det är vinter och kallt. Ibland så tar det inte många minuter förrän blixtarna nästan ger upp, för att batterierna inte riktigt orkar med. Så det har gått åt en hel del batterier här nu som ska in till insamlingen. Men annars en mycket lyckad, bra helg. Ni kommer att så småningom få se en del bildmaterial härifrån. Så tack Båstnäs för den här gången. Vi ses snart igen.